Tjena allihop och välkomna till en helt ny video på min kanal. Och idag så är vi i Linköping här. Och ja, vi har varit på sjukhuset och hälsat på min farfar. Så ja, här är vi idag och så ska vi hem nu. Vi ska inte övernatta på något hotell nu, så vi ska hem direkt. Så ja. Nice sportbil där. Oj, jag kommer till rabatten. Nice. Så nu är vi på väg hem och ja, jag försöker filma lite sportbilar på motorvägen. Om jag hittar några då, så att ja, vi får se. Bara en Alfa Romeo. Nice. Nu är vi här på McDonald's och får stöta här. Så det blir nog nice. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Så får ni ha det bra, så hej då.